Nu ska vi titta på en räckvariation där vi jobbar från flexion till extension i höften. Så vi börjar med att stå på ett ben och håller balansen med det andra benet. Och här räcker vi med båda händerna ner på golvet framför oss. Och från den positionen så vill vi komma upp med händerna över huvudet. Pressa fram höften lite grann och så falla tillbaka. Och så ner igen. Och tillbaka. Så vi hela tiden känner att vi jobbar igenom höften, full rörlighet. Här kan vi också lägga till vikt om vi vill, antingen två hantlar eller en medicinboll till exempel. Och tänk, hela tiden här jobbar vi med magen mer. Och när vi går neråt så belastar vi höften. Så belasta magmuskulaturen, framsida, baksida och höft.